har varit med länge på Opsis. Jag började redan på 80-talet. Och då var vi inte så många som jobbade, så man fick prova på många olika roliga arbetsuppgifter. Man fick bygga maskiner, man fick testa dem, man fick så småningom åka och installera systemen när det var klart. En dag skulle vi få besök av en hög potentat ifrån ett stort företag som eventuellt skulle köpa grejer av oss. Jag har en känsla av att den här killen, han var van att bli hämtad i limousin, för det var den typen av kille. Men det var inte aktuellt på den tiden, för de resurserna hade vi inte. Utan det blev jag som blev utsedd att hämta honom på flyget. Jag hade en gammal skruttig Simca på den tiden. Det var inte världens bästa bil, men den funkade i alla fall. Och för att göra situationen lite bättre så lånade jag en skylt som det stod SAS limousinservice på. Satte i fönstret på bilen. Så när jag rullade in framför terminalen där på Sturup så såg ju killen den gråa bilen komma in rullandes. Och så såg han skylten SAS limousinservice. Och det roade honom mycket. Det här var ju en bra isbrytare, visade sig, för att vi hade ett väldigt bra samtal på vägen in till jobbet sen. Vi pratade om bilar och vi pratade om skidåkning och andra gemensamma intressen. Så det blev en bra resa in till kontoret i Lund.